Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Det här är en genomgång av kapitel 13 i boken där vi arbetar med material. Vi tittar vidare på texturmappning i den här videon. Och nu ska vi justera texturmappen för tredimensionella objekt. Videon är gjord med Blender 4.2 LTS. Vi börjar med att dölja planet och visa podiets två delar. Och lägg materialet texturmaterial på en av cylindrarna i podiet. Texturen blir sträckt. Och här behöver vi ändra UV-mappen för att texturen ska mappas ut och bli jämnare. Unwrap-menyn, den som visas när du trycker U, den har flera automatiska alternativ för att skapa UV-mappar. Börja med att prova dem och se hur texturen förändras. Här har vi Smart UV Project, Light Map Pack, Follow Active Quads. Och här är det viktigt att först ha en aktiv quad i meshen. Här har vi Cube Projection, Cylinder Projection, Sphere Projection. Här har vi Project from View och Project from View Bounce. Den automatiskt genererade UV-texturen som vi använder, den är bra för att kunna se hur mycket en UV-mapp sträcker texturen i olika delar av meshen. Då kan vi försöka anpassa UV-mappen så att rutorna i bilden visas som kvadrater med ungefär samma storlek över hela meshen. Och för att göra det så gör jag en manuell UV-mappning. Så jag märker upp sömmar i överkant och underkant på podiet. Och sen i bakkant på podiet eftersom där kommer kameran inte att se den här skarven som skapas. När jag har märkt upp sömmarna så gör jag en unwrap. Och sen justerar jag storleken på UV-mappen och kontrollerar ytan så att storleken ser ut som jag vill. Du kan kopiera en UV-mapp från det aktiva objektet till andra objekt med samma mesh-struktur. Så prova att lägga samma material på den andra cylindern i podiet. Då blir texturen sträckt igen. Då kan du skiftmarkera den första cylindern och så trycker du Ctrl-L och väljer Copy UV Maps. Och då ser vi att texturen ligger bättre, men eftersom de båda cylindrarna har lite olika form så kan du behöva redigera UV-mappen även för den andra cylindern. Om du vill kan du prova att kopiera texturmaterialet till de andra objekten i scenen och anpassa UV-mapparna för att få en jämn fördelning av rutor över objekten. Och så här har det sett ut för mig. I nästa video provar vi texturmappning med Live Unwrap. Vi ses i nästa video. Tack och hej!